bridge. Claro. Han tar till en svänga med rullmaskinen. Här kommer ekipage nummer 34, Kim Jong-il. Det är då en fantastiskt duktig man som kan göra både det ena och det tredje. Han gick till en golfrunda på 38 under par. Kan man höra en applåd för det? Samma, men... Vadå? Nej, det är inte bra.
här hade vi hoppats på att se ett till av Chalmers fantastiska lösnummer som heter Flippy. Men de veckade in det sista, vi får hoppas att de kommer lite längre fram här.